Det här är ju inte anonyma siffror, flyktingar, som kommer till Sverige- utan det här är ju människor av kött och blod som du och jag ger med, som är föräldrar- och Vi vet ju hur det känns när vi lämnar våra barn och ska till jobbet, men vi kommer ju tillbaka samma vecka. Men det här är mammor och pappor som inte kanske får återse sina barn igen, sina små barn. Och jag tycker att det måste bli en möjlighet att både kunna söka asyl här i Sverige och få sin sak prövad. Men också möjlighet för de som har kommit hit att få återförenas med sina föräldrar. Det är precis den politiken vi nu har prövat i decennier och som tyvärr då visade sig inte alls fungera. Det har jag påtalat under väldigt lång tid. Nu verkar alla, utom möjligen Annie Lööf och Ja, Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet har väl ungefär samma inställning, att man ska återgå till det som var då. Det höll ju inte. Det har skapat enorma problem i det svenska samhället vad gäller välfärden. Det skapar enorma eh, problem vad gäller segregation och utanförskap. Och det är lätt att stå här och säga att ja, men, människor ska kunna komma i jobb och så vidare. Men det har ni ju sagt i sen urminnes tider och det fungerar ju inte. Fem gånger så många kvinnor som män är drabbade av stressrelaterade sjukdomar. Vi vill satsa väldigt mycket, satsa på arbetsvillkor framförallt kvinnodominerade yrken inom offentlig sektor, inom hälso och sjukvården, inom omsorgen, möjliggöra för fler att arbeta heltid om man vill det. Det är en viktig jämställdhetsreform, men också naturligtvis se till så att det genom den typen av åtgärder blir fler händer i vården. Därför att det är ju i grunden det det handlar om. Man känner sig otillräcklig, man får ta fler pass än man behöver, man jobbar obekväma arbetstider, oregelbundet skiftarbete är direkt skadligt för hälsan. och Det är framförallt kvinnor som har den typen av arbetsvillkor. Det är inte acceptabelt. Där måste vi satsa. Man vill ha ett ansvar på jobbet, man vill kunna planera sin arbetstid, sina arbetsuppgifter. Jag tror att det är otroligt viktigt också mm. som Jimmie också säger med fler händer i vården, att man känner att man kan påverka sin livssituation och sin arbetssituation. Och tittar man då på det så tror jag som ni sa inledningsvis på att man måste underlätta för att kunna ta hjälp hemma. Mm. Ett utvidgat rutavdrag till exempel, att man underlättar att dela på eh, alltså föräldraförsäkring men också eh, vab Jag tror jag definitivt inte på att kvotera, i det här läget. Men jag tror att man kan uppmuntra både män och kvinnor att ta ut mer jämställt. Migration var ett givet ämne, Helena, i debatten mellan Löv och Åkesson. Ja, och här finns det ju i grunden väldigt stora skillnader mellan dessa båda partier, där Centerpartiet i sitt idéprogram härom året faktiskt förespråkade helt fri invandring till Sverige, även om det programmet sen stoppades, medan då Sverigedemokraterna i praktiken vill helt strypa asylinvandringen till Sverige och bara tillåta några tusen kvotflyktingar. De menar ju att man hellre ska hjälpa på plats, medan då Annie Lööf tycker att pengarna räcker till det också. Och migrationsfrågan är en hjärtefråga för båda de här partierna. Det blev en vass debatt. Tuffare mm, och sen handlar det om kvinnors ohälsa. Det är inget de brukar debattera. Nej, och här tror jag att Timmy Åkesson tyckte att det var Trevligt att få prata mycket om, om det här ämnet därför att Sverigedemokraterna är ju i väldigt stort behov av att locka fler kvinnliga väljare och precis som vi hör där så har de med jämna mellanrum lanserat förslag för att förbättra tillvaron, inte minst för kvinnor i eh, offentlig sektor. Här kunde han också prata sig varm för att återinrätta en myndighet, Arbetsmiljöverket, medan då Annie Lööf, eh, förespråkade fler rutavdrag. Annars var de ganska överens. Det är inte så vanligt.